Att man ska vara två. Du ska svara ja och inte nej. När jag ber det bli till mitt visavi och mitt svärmeri. Man ska en kvinna aldrig finna, fylla bara reservation. Nej, hon ska bara svara ja och bara fylla av glöd och het passion. Har du ingen liten kyss åt mig? Och om du mig ger några stycken fler vill jag nog ha mer. Reservation. När hon ska bara svara ja och bara fylld av glöd och helt passion.